Ja. Köps en muscle car. Nu har vi tagit oss till Stemek i Uddevalla, en liten Saab-träff här. Rätt så trevligt, kommer se ganska mycket Saabar här. Så jag tänker vi går runt och kikar lite grann. Det blir nästan som på Elmia. Vi går runt och kollar på bilarna och så har vi ett gött häng bara. Ja. Mm-hmm.
faktiskt från mål. Ja. Hej och välkomna alla Saab-fantaster. Svåra år med lite pandemier och grejer, så jag känner att det här är ordentligt. Nu måste vi träffas och köta lite Saab igen. Några bra grejer att känna till. Vi har en toalett rakt in i kundmottagningen om man blir nödig. Vi har kiosken i öppen hela Stemek event mellan 12 och 3. Vi har jättegoda gubbar som har kommit hit, bland annat Betten från Örebro, om ni vill snacka lite. I'm going to
Thank you.
one day this car will cost 20 million. Yeah. I told my son that he can have this winner when I'm old. Det var någon. Han var med i sport. Ja, kan det vara den? Jag läste någonting om det var någon. Du är en Göteborgs som sånt där. Och vet, han visste inte vad det var. Så verkar visste bara. Mina sommardäck i onsdag, så jag kan inte köra ut dem. Jag letade på nya nu. Men. Det är lite kul när det har varit både Elmia och nu det här. Sen blir det ju Saab-festivalen sen i juni också. Ja. Blir du det?
tog vi de började direkt. Vi har haft tre stycken tävlingar som tre stycken har precis gissat rätt. Vi får lotta en utav de där tre. Vi har Ulf Falk, Isak Andersson, gissat rätt på 33 stycken, och Jenny Hus Gafet. Är det så det uttalas? Alla ni tre skulle jag gärna vilja få fram här, så ska vi se vem som vinner. Jag drar och blundar. Och då var det faktiskt Jenny som vann. Grattis Jenny! Så hade vi en annan tävling. Och det var att kasta de här avgasgummina. Och det är Anders Moberg. Kan vi få fram Anders Moberg? Varsågod Anders. Tack så jättemycket. Nästa tävling. Det var att ta reda på hur mycket väger ett batteri, ett dieselbatteri till en OG95 bland annat. Och då var det faktiskt Lelle Johansson som var närmast. Det väger alltså 19,8. Och han slog till med 19,76, så det var otroligt nära. Välkommen fram Lelle. Tack så mycket. Har vi vårat lotteri. Och då har vi Josefin Bäcklund. Varsågod. Där tar vi en till. Och då har vi Lars Johansson. Kanske finns många som heter det, men Lars Johansson. Vad tur att det bara var en Lars Johansson. Och så har vi en tredje rackare också. Och då har vi Joakim Rakstad. Har vi han här? Jajamän. Varsågod. Nu var priserna slut. Ja, det var inte så roligt kanske, men Stemek event. Och tacka alla som har varit här. Jätteroligt. Och med en sån här uppslutning så kommer nog Stemek event tillbaka nästa år. Så ni är hjärtligt välkomna då också. Ni får vara kvar hur länge ni vill. Men vi ska börja packa ihop senare ikväll. Men stort tack för alla har dökat in. Och stort tack till alla våra företag som varit här och hjälpt till för att göra dagen så bra. Så ha en trevlig söndagkväll och välkomna åter. Tack! Fan, ingen lackad ventilkåpa ju. Dåligt. Ja, att han vågar öppna. Ja, jag tänkte göra det. Det är bara... Det är det jag vill ha. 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 Det är det
svart då. Det är bara att ta av en sida. Men på din är jag säker för det här. Ja, det blir ju, det är ju faktiskt snyggare helt klart. Ja. Jag såg inte när hon... Ja. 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 Ja.
landar då. Ja. Ja, det är ju inte så att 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 det är ju inte